Ekokväll. 14-åriga Rosanna såldes som prostituerad till över 100 män. Två tonårstjejer dömdes för koppleri, men en tredje hallik friades i svensk domstol. Istället dömdes han i en romsk domstol, helt vid sidan av det vanliga svenska rättsväsendet. Hösten 2008 såldes 14-åriga Rosanna som prostituerad, trots upprepade larm till myndigheterna. Två unga tjejer erkände och dömdes för koppleri. Under polisförhören pekade de båda ut ytterligare en hallik. Jag gjorde gällande att det var han som hade kontakterna. Att han hade kontakter till olika kunder och att han då, de kontaktade honom och så ringde han dit kunder. Över 100 män ska ha utnyttjat Rosanna enligt åklagaren. Och mannen ska ha stått för kontakterna. Han nekade till brott och friades i både tingsrätt och hovrätt. Men erkänner och döms i en annan domstol. Han fick en fribiljett. Vi kommer överens med familjen. Okej. Vad innebär det då? Det var en uppgörelse. Var det någon typ av kris? Domstol? Ja. Det är romernas egen domstol, Roman i kris, där äldre respekterade män skipar rättvisa parallellt med det svenska rättsväsendet. I alla fall för att han bara varit där på den momentet så gjorde vi dömde dem så lätt straff, ska man säga. Mot det slutet på 2 år och sånt. Alltså svensk domstol, vilket är bra, det är ju att det ska vara ställt utom rimligt tvivel att vederbörande ska ha gjort den här gärningen. Den andra domstolen kan inte ha det höga beviskravet. Det högsta straffet är att en person blir utesluten ur den romska gemenskapen. Det heter Magerdo. Den utpekade mannen blev alltså utesluten i 2 år och fick betala ett stort skadestånd till Rosannas familj. Förutom mannen blev även en av de unga tjejerna som sålt Rosanna dömd i Roman i kris. Typ att jag inte får gå hos folk, jag får inte sitta hos dem, jag får inte prata med dem, jag får inte dricka kaffe, jag får inte äta. Hur länge då? 5 år tror jag. För Rosannas pappa är Roman i kris ett sista sätt att få upprättelse. Jag försökte att polisen ska ta hand om det här, men de har inte gjort någonting. Både polisen och alla har svikit oss då. Så du måste våra lagar komma fram.